Nu ska vi tala om prostatacancer. Vilket vi gör ofta, vi män Ja, ni gör. det. Ja. Berätta, Vilka tankegångar är det som ni byter? Eh, det, det kokar ofta ner till behandlingsform. Alltså, dels är man orolig. Hur, hur ofta ska man undersöka sig? Och om man gör det får en diagnos, hur ska man förhålla sig då? Ska man operera eller inte? Eh, riskerar man ett sexliv kontra ett liv överhuvudtaget? Och så där? Det är rätt intressanta diskussioner. och Jag har inget, inget vettigt svar. Ja, och där Kvinnor då efter en viss ålder screenas för bröstcancer och så Vill ni som har kommit hit idag också ha en screening för prostatacancer? Välkomna, mm. eh, inte minst Stefan Sauk. Du är här därför du är engagerad och har släktingar som har gått bort. Och eh, Välkommen också Olof Akre, professor och läkare. Tack. Varför vill ni ha en allmän screening? Ska börja? Sure. Därför att det, vi har en situation idag där väldigt många testar sig på ett dåligt sätt. Kan man säga. Och det gör att man tar prov och tror att man är skyddad från prostatacancer men man blir inte det därför att hanteringen av provtagningen och uppföljningen efter den blir inte korrekt gjord. Det här dåliga sättet, vilket är det? Ja, det är egentligen att det är ostrukturerat. Men det, <kör> det är PSA-provet ja, PSA vi pratar om? Ja, precis. Det är ett blodprov som, som signalerar om man eventuellt har prostatacancer eller inte. Och Det är inte så bra signal. Den ger inte en sån... Den, även en man med vanlig prostata utan prostatacancer har ett mätbart PSA. Och därför finns det ingen gräns för när PSA-provet är liksom patologiskt. Och när man, när man, så det finns ingen stark signal för prostatacancer, om inte provet är väldigt högt. Har, har du, brukar du vara noga med att ta PCA-prov? Ja, faktiskt. Eh, min pappa gick bort i prostatacancer. Men, eh, så att jag gör det. och Det har hoppat till ibland, så, där, så man, då hickar man ju till ordentligt. Eh, så att... Ja. Mm. Men hur ser du på det här? då? Att att det inte tas om hand på rätt sätt? så att att säga. Jag tycker att det, det här PCA-provet är, är, är lite gammaldags. Så att säga. Men nu, nu kommer ju en massa nya typer. av... Det finns något som heter Stockholm 3 här i, i Sverige där du kan särskilja, med nästan 50 ta bort dem som inte behöver behandlas. Inte göra de här otäcka biopsiproverna där man ska in med en tång och ta bort delar. för att titta. Och det där är ganska, det, man riskerar att överbehandla en massa människor som inte behöver behandlas. Så så med det provet så kan du ta bort de som inte behöver behandlas. Det är ingen fara, det är fara, lugnt. Och Du upptäcker de som behöver behandlas med större säkerhet. också. Hur, hur, är det, att, det prov, hur ser det ut? då? Ja, det får du förklara. Ja, provet är egentligen PSA med ett antal tilläggsfaktorer. Som man testar och med hjälp av att man har en serie olika... Eh, eh, faktorer som är kopplade till risk för att ha prostatacancer så kan man räkna ut en score, en slags siffra som ger en procentrisk för prostatacancer. Och är den över en viss tröskel så, så rekommenderas man provtagning. Men är det, det blodprov också? Det är också blokprov, Fast precis. man gör fler analyser det. Ja, det är ett som innehåller PSA men också, också ett, en, en stort antal andra faktorer. Då. Men det verkar ju så jobbigt att vara man och den aspekten. Att man kan ta de här proverna och få att, att, till och med att man har prostatacancer. Och, och inte har det. Och inte ha det. Och så där, Ska man sig behandla eller ska ja. man inte göra det? Och vad är, vad är liksom, alltså det är ju en, du, som det är en far då, som har drabbats av... av ja, fivriktrum. han var ju speciell. Alltså han, jag brukar säga att han... Han grodde ur en jord som inte finns kvar. Den, den, den typen av människor finns inte kvar längre. Han var frivillig i finska vinterkriget och sådär. Finlands sak i vår och det var när solidaritet var på riktigt. Liksom, inte bara en massa munväder. Så han tog ingen behandling? i Han, han ville inte, vill inte gå på sjukhus. Han, han hade säkert det i 20 år utan att veta om det. Och sen pang så spred det sig med. Han skulle fylla 90 så han, hade, han var klar liksom. Men för mig är en icke-fråga. är den cancerform. Det, dö, det dör mer män. Än i prostatacancer än kvinnor. Det är en stor skillnad. Men är, är, är behandlingsformen en icke-fråga för dig? Om du, skulle, om du skulle få en diagnos du har för prostatacancer? Mig är det, nej, det är ingen, ingen icke-fråga. Men, men det är en icke-fråga för mig att man med självklarhet ska införa allmän screening därför att det dör 1800 män helt i onödan varje år och det finns en samhällskostnad för överbehandling, för onödiga behandlingar det är, en, det är inte en jämlikhetsfråga heller men bor du i Stockholm på Östermalm så har du liksom tillgång till de här bra proverna Borde du i Korpilombolo, ja då glöm det då får du köra det här gamla provet Men det har ju varit invändningen, eller är invändningen, ofta invändningen mot alla former av screening att man just plockar ut för många så att säga, mot vad som egentligen då är bärare av sjukdomen som måste behandlas. Mm. Men har man kommit till rätta med det problemet med de här nya proverna just nu? Eller? Inte helt alltså. Eh, nej, men, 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 men betydande förbättringar. Eh, det provet som, som Stefan nämnde, som heter Stockholm 3, är ju ett sätt att, att minska de här onödiga provtagningarna. Då. Och, eh, man kan minska dem med drygt 30 eh, genom att ta det provet istället för, för PSA. Då, till exempel. Men sen så kan man också, genom att använda magnetkameraundersökning eh, innan man tar de här de vävnadsproverna, värdera hur stor risk man har att ha en behandlingskrävande tumör. Och då kan man ytterligare minska eh, hur många män som behöver biopseras, eh, som mm. det verkar. Och, och på så sätt så kan man då minska skadverkningen rätt rejält. Mm. Men det stora problemet tycker jag är att vi har en situation idag där mer än 70 procent av männen faktiskt tar det här provet men blir, blir inte korrekt omhändertagna liksom, i, i stor utsträckning. Mm. Så att, vi, vi behöver strukturera det här för att få en jämlik vård, precis som Stefan vad, säger. Vad är det första steget i för att det ska bli bra för alla? Det första steget är att att om du är orolig för prostatacancer så ska du ha något ställe att gå till tycker jag. Vi har bröstcancercentra i, i Sverige idag där dit du kan gå. Om du är orolig för prostatacancer finns det ingen särskild kompetens du kan gå till. Så jag tycker att det är nog steg ett att man skapar centra som, som du kan gå till och få det korrekta omhändertagandet. Vi har liksom utlokaliserat den här kunskapen till till husläkare, och, och de är jätteduktiga, men de är så breda. Va? De har inte specialistkunskap om det här och därför så blir inte männen riktigt rätt behandlade. Men eh, Jag tycker att de diskussioner som jag själv deltar i, i plus-60-åldern, eh, handlar rätt mycket om... Okej, okay, man kanske har prostatacancer. Ska man då opereras? Vad ska man göra? Ska man dö lite i förtid och ha ett sexliv? eller ska man Tänkte Tänk dig då om du har möjligheten att ta ett prov som direkt mm. kan säga till dig: Ja, du har någonting här, men det här är en rätt godadad form så du, du kan ta det lite kul. Cool. Mm. Eller: Nej, det här ska du nog ta och operera. Det finns ju nya sätt att ta prover som gör att du kan särskilja de som inte behöver behandlas. Mm. För det finns ju en snällare form. Min pappa hade ju den. Han levde i 20 mm. år säkert med det utan att veta om det och ville inte gå på sjukhus. Medans till exempel eh, Morfar till min, min eh, dotter ja. hade en annan form som var aggressiv. Men min år. pappa dog också i följd av prostatacancer, men det var av behandlingen som var dålig. Det blev hål i urinblåsan och fick blodförgiftningar. Ah, mm. Så Behandlingen är också ett problem i sig. Ah, hur man ska mm. förhålla sig till det. förhålla ah. ja, En jämställdhetsfråga, fast åt andra hållet mot vad vi vanligtvis talar om. det? verkligen. Vi pratar ju alltid om att mäns sjukdomar är prioriterade. Det här stämmer inte i, i, om man tittar på bröst och, och prostatacancer. Prostatacancer har varit låg prioriterad, får jag säga, både i sjukvården och i forskningen under väldigt lång tid. Vi ligger långt efter jämfört med bröstcancer. Det är inte så att, man ska, att det ska bli sämre för bröstcancer, men vi ska, vi, vi ska vara lika bra för prostatacancer som bröst, tycker jag. Tack för att ni kom ja. hit och lyfte frågan. Ja. Ja. Man vill, Känns det lite lättare? För, ja, jag vill omedelbart ta det här Stockholm 3 <laughs> Jag ska också göra det direkt. Ska du göra det ja, Absolut! Det ja, finns det andra blir... stora ja. ja, det finns ännu bättre tydligen. Tack så mycket för att ni kom hit.